VA over POS profs. Ancient has been selected. Ancient. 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 Of the seaside. Ancient. Skönt att ringa upp han en gång om halvåret. Vi behöver en ny map på det. Kan du säga det här? Ancient. En är mid. Kanske bakom. Vart är mid? Jag vet inte, men det är mid. Bakom mig. Vart är bakom? Mid, mid. Där du kommer ifrån. Mid är mid. Han är död. Vi drar en midrush eller? Nu då? Kör bara rakt igenom. Jag vet inte. Han sitter där inne. Varför ingen med mig så? Plötsam. En i mid har bomb. Mm. Jag går själv. Jag kan tycka att har man vapnet och bomben, då följer man med den med vapnet och bomben. Du sprang ju först. Exakt, då följer man den som går först. Nej. Inte när den dör. Slut. Det bara var jag en känsla liksom. En mil framför oss var det. Ja, jag sa ju också, kör. Vi kör, vi går rakt fram. Följ efter mig. Han var framme i en rök. Men det ser till. Gå ihop nu för i helvete. Det var inte små, det vet man inte vad som kan hända. Nej, den kommer skjuta börja. Jag har dubbel smoke, nu åker vi A. Eller B, jag menar B. Oh. Nej, så ja, det. Ja, det har haft en. Ja, jag vet. Flash mid. Folk mid, mot A. Mot B menar jag. Mot A menar jag. Ser ingen här. Det är en lång jävla väg. Han var ju det, han var ute. Han har bomb. Han har bomb. Kan du droppa mig ett F-kit eller? Kan du droppa den main? Jag tänkte det var så här, är det där en del av banan eller inte? Då inte nu börja. Puss Felix, puss. Upp här. Jo. Inget A. Ja, det går inte att hoppa upp. Vänta, stå kvar. De vann ju. De häxar den. Nej, vi. Okej. Två där. De backar. De backar. Ring på den igen. Sista från deras spawn. Kommer mot A. För B menar. Herregud, då vet jag. Det här rakt fram heter hus, hörni. Choke. Marcus. Marcus choke. Fan. Nej. Nej. Varför du ingen armor för? Jag hade inte råd. Jag köpte handgranater istället. Vad fan hände? Alltså jag hade ju liksom tre ryggar och jag träffar ingenting. Ta bort det där klippet. Nej, jag är aldrig i livet. Jag har det just på dig också. Flash A, B. Jag är på min sajt här. Flash A, B. Jag vet inte vilken sajt. Folk mot A. Han gick förbi det. Jag kör ju 4-3, jag såg nu. Svep. Ja, eller BB. Mycket BB. Nej. Två här. Du bara baitar mig, Börje. Vad gjorde du då? Jag pikar ju. Två där började. Vad menar jag? Han har också mitt huvud! Bra spelat. Det är samma.
Sure. Ancient. Ancient has been selected. Jag kan flasha ut. 1, 2, 3. Han kan vara en lilla pit. Kan han vara. Jag missade dörren. Oj, han dog. Här lång. Felix, inte smakat. Nu springer ni som fan. Oj. Petter sträcker ut huvudet genom fönstret och dricker öl. Ja, jag dricker ut det, grabbar. Banan. Här kommer banan. Alltså, det är så jävla stängt här så att det är... Ja, det var... Jag var inte i närheten. Felix, det är du och jag. Ja, nu. Det är Joker M4 och jag. M4A1, ja. Kör. Kolla Petter liksom. Dunkar den, får inte ens HS. Ja, men... Ja, men vad? Det är dubbelsmoke. Det är dubbelt så tät. Framtiden. Den är metan. Nej. Korta. Kort. Tre korta. Och en naps. Men hur? Vi kan dansa andra hål. Lannister. Alltså. Där satt det. Nu ser att Petter är näst i Fjohander. Blind. Ja, vi är ju ett hela lag oss. Då har du inte den tre! Nu pitt. Jag kommer mid. Åh nu! Fitta! Han är inne Greivu! Han är inne Greivu! Ja, men vad är det här? Ja, men vafan! Failar två mål och tar sig in i samma smoke. Avsluta briljant. Felix sitter på sig. Nej, ja, nej. Och kan vi köpa igen, eller? Ja. Ja, vi köper. Fan. Ja, men vad... Den där raken var ju buggad. Fan, vad är den? Jag gör allt rätt, så gör du. Två där. Jag gör allt. Vilken led här. Nej, men! Alltså, de är ju så synkroniserade. De kommer att gå ut samtidigt. En till hus. Nej, här, här. Nej, men alltså, hur kan man misslyckas varje gång? Hus. Hus, hus. Lillhus. De går ju B nu, de går A. Nej, de går A. Hjälp! Åh, sight! Där har du Jonathan. Långt in sight. Sight, hus, pit! Två skott, varför är det två skott? Nej, varför lämnar du upp för? För att det är skott. Ta av ljuddämparna. Folk nej. Håller inte käften när man spelar. Nej. Gå inte i en. Ja, nära, nära, nära. Nej, så vid. Jag smakar CT. Vi har två stycken här. En där borta, bakom. Ja. Construct, construct. Jag som ska dra. Nej, push up smoke. Push up smoke! Felix! Det var för fan! Construct. Men alltså, skjuter tår! Han är pitt. Det är tår pitt, de sknar han i pitt! Korta. Ja, men alltså, kul! Den där jävla kan. Alltså, han brann igen 68 i 10!